Ja, några minuter kvar till Åtvidaberg IFK Göteborg. Och vad säger vi om Åtvidaberg egentligen? De ligger ju sist. Ja, alltså det känns ju som en enkel match, men vi brukar ju sakta in i tempot liksom. Brukar lägga in oss i ett långsamt tempo, och jag hoppas vi höjer tempot och lägger en väldigt stark press, som vi har visat med nyförvärvet Mads och Riske också. Och Åtvidaberg, är det något du vill ha kvar i Allsvenskan, eller ser du hellre att något annat lag åker du? Alltså, drömmen vore ju egentligen att guys skulle komma upp så det blir lite mer derby liksom. Det är ju inte... Alltså, Häcken är ju inte det roligaste laget att möta i ett derby. Så jag skulle egentligen säga att Åtvidaberg går ner och guys går upp. Och nu är det ju någon slags guldstrid, får man ju ändå säga, som kommer hetta till lite extra, men vilka tror du hänger med? Ja, alltså Gnaget verkar ju lite starkare liksom. Gnaget brukar ju komma på slutspurten där. Malmö vet man ju inte, med tanke på att Häcken förlorar mot Häcken. Så jag tror att mot Gnaget och Elfsborg så kommer kampas mot oss. Och vad säger du om den blåvita formen nu? Med Sören Riks till exempel, så gjorde det 3 mål nu senast. Ja, Sören har gjort det väldigt bra. Jag är jättenöjd med Sören. Han har visat egentligen vad han kan. Vi alla blåvita är väldigt nöjda med honom. Och vad tippar du dagens match? Vad är resultat? Som sagt, jag tror det blir att vi brukar inte vara så jättebra mot, så att säga, sämre lag. Så vi sänker oss lite i tempot. Så jag tror seriöst det blir 1-1. Illa? Jag tror det är väldigt illa. Men jag hoppas på en riktig kross. Men 1-1 är nog ganska rimligt. Det är svårt att erkänna, men jag tror det blir 1-1. Yeah.